veckan. Vem i kungafamiljen är född 1977? Ring in ditt svar på 099 404 00. Postkodmiljonären, fredag och lördag, 7:30. Nu kan jag titta. Vadå? Jag har kött. Det är ditt. Du syns inte du skulle spara mig? Vad han sagt? Anna och jag tittar på Funkisvilla tillsammans. Det gör vi. Anna Pil får nya problem, både privat och i tjänsten. Hör du vad då är? Du är fucked med. Varför lever du? Vad är så till mig? Anna Pil. Måndag klockan 8 i TV4. Och jag gör bara sånt jag gillar, men det här gillar jag nästan extra mycket. Har du varit och handlat nya? Jag har det tyskt, jag ska göra wienerschnitzel. Du, perfekt. Mull, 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 mull. Sådär ja. Mycket, mycket bra. Åh, oh, vad en klassiker. Ja, det är det verkligen. Vad blir det för mat? Torsdag klockan 9 i TV4 Plus. Världens bästa friidrottare samlas för att delta i GE-galan. Friidrott i världsklass direkt sänd från Globen i Stockholm. Flipp vinner, passerar mållinjen där. Bra, nu kommer Kallur. Nu flyger Susanna Kallur ifrån sina konkurrenter. Se de svenska stjärnorna ta sig an världseliten. GE-galan 2008, torsdag klockan 8 i TV4. Svenska toppnamn finns förstås på plats vid GE-galan, däribland Susanna Kallur, Johan Wissman och Stefan Holm som gör sin sista GE-gala. Allt det här i direktsändning imorgon kväll klockan 8 här i TV4. Nu är det dags för debatt. Vi ska lämna över till kvällsöppet med Ekdal där den stora frågan är om Sverige ska bojkotta OS i Kina eller inte. Kvällsöppet med Lennart Ekdal och Alex Schulman. Jajamensan, Kvällsöppet är här med mig själv och Alexander Schulman. God dag. God dag, god dag. Ska du kika på OS i augusti-september? Absolut. Klyft framförallt. Klyft framförallt. Ja. Du kommer att få höra Klyft lite senare, men dock inte prata om idrott utan om det här med Kina och Kinas regim. Vårt huvudämne ikväll är den växande kritiken mot de olympiska spelen i Kina. Det har ju varit en rad kända personer som på sistone har gått ut och sagt att det är nog ingen bra idé trots allt. Ni får också möta miljardären Robert Weil ikväll som går ut och uppmanar Kina rika kompisar att nu får ni för fasen engagera er lite i samhällsbygget, inte bara tjäna pengar. Och sen har Alex lite hyss för sig. Något särskilt du har funderat på ja. Sistone? Jag ser hur du sitter med någon... Jag sitter här med måndagens tidning av Aftonbladet. Vi ska ta ett grepp igen på det här med stalkers. För det är... Alltså förföljare? Ja, förföljare. Carola har ju en stalker, berättar hon om. Hon säger att jag är ingen stalker, den här stalker, men det stämmer inte. Hon är en stalker. Hon är någon typ av galning som förföljer Carola överallt. Mm. Och det kan man förstå. Hon ska ju ha en stalker. Hon är ju Sveriges största artist och stjärna. Det vore konstigt annars. Ja, absolut. Ungefär men... som Agneta Fältskog som vi läste om. Ja, hon ska också ha en. Ja. Men nu går det ner i liksom kategorierna det här med stalkers. Mm. Det går ner på B-kändisnivå och på C-kändisnivå. Plura har en stalker. Vem på din nivå nästan. Ja, alltså, så gott som. Ja. Plura. Vem stalkar Plura undrar jag? Anna Bok. Vad är tanken? Alltså, vad är tanken där? Sångaren Eldkvarn alltså. Ja, exakt. Ja. Plura Johansson. Jag tycker att det är udda, men jag ser en trend. Och den här trenden är att stalker är den nya grejen. Liksom. Man som kändis så ska man ha en stalker för det bygger ens personliga varumärke någonstans. Okay. Som en accessoar. Alltså, det är bra för ens personliga brand att ha en egen stalker. Man borde hyra in en rent av om man ligger torrt till, eller? Nej, men absolut. Därför att om du går ut i en tidning och säger jag har en stalker, då höjs du upp i skyarna. Då blir du någon att räkna med. Mm. Och då har jag då gjort det för att om man utgår från att det här är viktigt att ha en stalker, då har jag tre personer som skulle må bra av att ha en just en stalker. Och det är då för det första Göran Persson. Okay. Förra året var det ett jävla liv med honom där. Med böcker och tv-serier och sådär. Idag är han bara en trött PR-farbror. Behöver en stalker. Nummer två, Marie Picasso, idolvinnaren, du minns. Minns du? Det var ju, det var ju bara några månader sedan. Men jag tippade henne faktiskt. Det gjorde det. Mm. Hon är borta, hon sjunger på finlandsbåtar. Upp med en stalker där. Och framförallt då, Lennart Ekdal. Du är så jäkla last season. Ja, men vet du vad last season är? Då är man riktigt inne. Ja, okej. Okay. Tänk på det. Ja, bra poäng.
Men bra poäng då. Ja. Du, kort bara, vi ska också granska lite löpsedlar så småningom i programmet. Ja, det ska bli kul. Det ska bli kul. Har du något klipp så kan vi... Ja, kanske... jag tror vi har ett exempel på vilka löp säljer bäst helt enkelt. Carola kommer ut som lesbisk, Zlatan kommer ut som bög. Fredrik Reinfeldt rattfull eller Göran Persson adopterar 2 17-åriga små indiska pojkar. Ja, det där var alltså Aftonbladets nya chefredaktör Jan Helin som får ett antal alternativ att ta ställning till. Missa inte det hörni. Nu ska vi prata OS. Och framförallt så ska ni gå in på nätet tycker jag och rösta. Ska kungen bojkotta OS eller inte? Vi har ett par tusen som redan har svarat och det är väldigt jämnt. Man kan väl säga när det gäller OS och Kina att det har varit ganska lugnt, förvånansvärt lugnt ett tag. Men nu växer kritiken, dramatiken tätnar och en rad kända personligheter går nu faktiskt ut och säger att åk inte till de där spelen. Det är ingen lyckad idé. Ni ser ett gäng bilder här på ett antal kändisar. Steven Spielberg nere till vänster som ju sa häromdagen att jag åker inte. Det här är också en lista på 75 kändisar som har skrivit ett brev till den kinesiska ledningen med krav på att de bör ingripa i konflikten i Sudan där ju Kina är väldigt djupt involverade. Jag ska också berätta att under eftermiddagen här så åkte jag ut till Globen inför galan i morgon och träffade Carolina Klüft och Stefan Holm. Hur ser de på det här? Vad tycker de om sitt ansvar, om andra elitidrottares ansvar? Funderar de överhuvudtaget på rapporten om tortyrer, massavrättningar, mänskliga rättigheter som ständigt undertrycks och så vidare? Man kan säga en sak om dem, de var väldigt frispråkiga. Återstår att se Stefan Nystrand, om du är lika frispråkig. Simstjärna som ska ta medaljer i Peking, så var det väl tänkt, eller hur? Ja, förhoppningsvis. Hur resonerar du, Stefan? När det gäller Peking OS. Jag resonerar som en enskild faktiskt, idrottare just för tillfället. Och på den nivån jag är så vill inte jag blanda ihop så mycket idrott och politik. Då. Även fast det är så på hög nivå. Men jag åker dit för att simma. Jag har förberett mig 3,5 år mer. Och vill göra det så gott som möjligt. Och sen så tycker jag att det är bättre med samarbete om man vill ha förändring mer än att enbart inte alls inbjuda överhuvudtaget. Ja, för att ställa en lite fräck fråga till dig. Väljer du den här linjen därför att det är ganska bekvämt? Du förstår vad jag menar? Ja, kan vara, men det är inte så bekvämt att träna jättehårt. Nej, jag menar inte så. Men just att för att kunna ta ställning till det som sker i Kina så måste man kanske läsa på lite, engagera sig lite, bry sig lite grann. Det kan ju vara en bekväm inställning faktiskt att bara fokusera på, i ditt fall, simningen. Ja, det kan det vara, men å ena sidan så visst såklart reflekterar det. Det är alltid fel liksom, att bryta med, alltså, mot mänskliga rättigheter och sådär. Men så jag tror fortfarande att det är bättre att samarbeta och gå in. Mm. Okej. Birgitta, jag vill fråga dig, Birgitta Olsson, som ju faktiskt tillhörde de här 75. Ni var 2 svenskar, du och Anders Wikman. Vad känner du till? Jag tycker själv att vi ska åka till olympiska spelen och tävla, vara där som turister och politiker och annat. Men vi ska också vara den allra skarpaste rösten när det gäller att kritisera brott mot mänskliga rättigheter. Och vi måste se till också att kommunistkina inte kan kidnappa de olympiska spelen och måla upp den här falska fasaden som Hitler gjorde i Berlin 1936 eller Sovjetunionen gjorde i Moskva sommaren 1980. Mm. Är det en bra parallell tycker du att dra med Berlin-OS 36 som ju var en nazistpropaganda. Mm. Jag tror att vi kommer få se samma typ av arrangemang. Det kommer vara perfekt, det kommer vara otroligt kontrollerat, välregisserat in i minsta detalj. Men det här är ju också det land i världen, Kina, som avrättar flest människor, upp till 10 000 varje år. Det är totalcensur, ingen pressfrihet eller yttrandefrihet. Mm. Jonas, du är sportkille, genuin sådan, i många år. Skriver kröniker i Svenskan sedan många år. Är du kluven? Nej, inte ett dugg. Jag tycker absolut inte att det ska hållas ett OS i Kina, för att det strider liksom mot allt som idrotten står för.
Och när jag skrev den här krönikan för ett antal veckor sedan, då blev jag liksom den här gnälliga gubben som ville ta bort någon folkfest. Men jag anser att man måste... Kan du inte unna oss det? Precis. Din gnällspik. Exakt. Man måste kunna betala ett pris, och det måste också idrotten kunna göra. Och som Stefan säger här, att dialog är alltid bättre. Det är det. Men då krävs det att motparten lyssnar, och så är det ju inte här. IOK framförde en rad önskemål om hur Kina ska utvecklas fram till OS 2008. Och det händer ju inte alls i den takten. Tvärtom går utvecklingen tillbaka i många stycken. Och IOK har ju inget intresse av att säga att nej, men då har vi inget OS där. För IOK vill ju ha in sina sponsorer, McDonald's och Coca-Cola. Och när det sker, då måste idrottare och vi andra gräsrötter, då måste vi ta ställning och säga att det här är fel. Det här, jag tror eftervärlden kommer döma oss ganska hårt. Och idag, frågar man någon idag som tycker skulle vi bojkottat Berlin-OS 36, så undrar jag hur många som säger nej. Och den frågan kommer vi nog få om Peking-OS om 10-20 år. Ja, vi ska ju säga att det är uppenbart att de som är här har tagit ställning och tagit sig hit, och det är ju starkt så. Vi har bjudit in hovet till exempel, och de säger bara att kungen har ritat in det här i almanackan sedan länge sedan, och nu har det inte hänt någonting som föranleder honom att ändra sig. Vi har bjudit hit SOK, Sveriges olympiska kommitté. De säger ungefär samma sak. Det där är passerat, det är väl ingenting att diskutera nu. En som tycker att det definitivt inte är passerat, det är skådespelerskan Mia Farrow, och vi har en exklusiv intervju med henne som kommer precis efter reklamen. Ses då. Det finns stunder man inte vill vara utan, som när man hittar sitt drömboende. Tänk dig ett enplanshus med ljus interiör, hög grundstandard, frikostiga valmöjligheter och extremt låga driftskostnader. Byggt med hänsyn till miljön. Alldeles vid havet. Precis så är Berga Strandpark. Ett enkelt och exklusivt boende. Med ett tryggt leende på läpparna. Bygobostad med ett tryggt leende på läpparna. Van Morrison. Van Morrison, still on top, the greatest hits. Kom till Clas Ohlson. Allt för en enklare vardag. Visste du att hjärt-kärlsjukdomar är Sveriges största folkhälsoproblem? Har du funderat på att börja äta omega-3 för att skydda ditt hjärta? Välj då Eskimo 3 med fiskens naturliga sammansättning av omega-3-fettsyror. Finns på apoteket eller i din hälsobutik. Sänk till 30 med Ariel och få ett utmärkt tvättresultat. Genom att tvätta i 30 grader kan du spara energi. Ett av många sätt för dig att bidra till en bättre miljö. Ariel. Strålande rent med mindre energi. Nya Vi i Villa med läsarnas bästa gör det självjobb. Förvara smart. Isolera mer, spar energi. Inred garaget och mycket mer. Stor tävling med priser för 100 000 kronor. Ute 20 februari. På viivilla.se finns det fler gör det självtips. Bland annat hur man tapetserar. Välkommen in på viivilla.se. Halleluja! Just nu har vi vår årliga lagerrensning med priser som får dig att baxna. Tack vare gemensamma inköp till vårt stora vitvarulager kan vi pressa priserna rejält. Och nu vill vi tömma lager för att göra plats för årets alla nya produkter. Så därför har vi en frostfri och miljövänlig kyl och frys från Samsung. Bara 3995 kronor. Hej då!
Nya Dove Pro Age Body Cream Oil. Extra näring för mycket torr hud. Skönhet har ingen åldersgräns. Nya Dove Pro Age. Krämig body butter som ger mjuk, len hud. Jag skulle säga att en riktigt bra lördag, den börjar hos oss. Vi ses i TV4 Plus. Det finns många som har artros eller ont i sina leder. Kanske helt i onödan. Med hela Flex blir du rörligare och värken lindras. Då kan du äntligen leva det aktiva liv som du vill ha. Finns på apoteket eller i din hälsobutik. Men klädindustrin är ju inte intresserad av att det här kommer fram. Vi avböjer en intervju, oavsett vilken form den sker i. Vet du hur det går till när dina kläder tillverkas? Det här är ju kvalificerat djurplågeri. Det vet inte de som säljer kläderna heller. Det vågar jag inte svara på vad den har gått och vetat någonstans. Och här är de som inte vill att vi ska veta. There is no way they will let that happen if you've already gone on TV for. Kalla fakta granskar den svenska klädindustrin. Söndag 20:07 i TV4. Wallander, mörkret. Söndag klockan 9 i TV4. I heta stolen i Postkodmiljonären kan du bli miljonär. Men för att ta dig dit måste du till att börja med svara rätt på den här frågan. Vem i kungafamiljen är född 1977? Ring in ditt svar på 099 404 00. Postkodmiljonären, fredag och lördag, 7:30. Vi tittar på Kvällsöppet som ikväll diskuterar den växande kritiken mot olympiska spelen i Peking. Vi har en exklusiv intervju med Mia Farrow och hon ger följande rekommendation till ledare i allmänhet och svenska ledare i synnerhet. I believe that all responsible leaders and citizens alike should think carefully at this moment as to how they can best use their leverage with China. Unquestionably, this is a defining moment for each of us as human beings. What the king does is consequential. The position he takes, really, he represents the people of Sweden. But for instance, if the Swedish royal family decided not to go, what effect would it have? It would be a token, an expression, that the people of Sweden and your king, who represents you, felt it to be a moral issue. And it would be heard, just as Prince Charles, when he withdrew or refused the invitation to go, it was heard around the world. And it would say around the world that the people of Sweden, as represented by the King of Sweden, find it unacceptable that the host of the Olympic Games is underwriting mass atrocities in other lands. Mm, så långt Mia Farrow. Hillevi, ansluter du dig till argumentationen, eller? Jo, givetvis gör jag det. Och ja. Jag tycker att kungen borde lyssna på Mia Farrow och också ta exempel från prins Charles. Kan prins Charles i Storbritannien så borde ju ändå den svenska kungen komma. Mm. Och det är väldigt olyckligt att vi har en kung som representant för Sverige, tycker jag då. Men när det nu är som det är så måste han ju... Ja, det kommer vi ju inte ifrån. Nej, inte just nu i alla fall. Och då är det så, han är ju den högsta företrädaren för svenska folket. Mm. Och det har ju ett oerhört symbolvärde om han är där eller inte. Mm. Det finns ju en aspekt av det här också. Det är ju att kungen har ju inte yttrandefrihet på det sättet som politiker, eftersom han inte är vald av folket, utan han är ju en symbolfigur. Mm. Och det innebär att om han åker dit så kan han ju inte protestera mot de hemska övergrepp som sker av regimen. Mm. Och det är ju ytterligare ett skäl att stanna hemma. Och om han inte själv kan fatta det beslutet, vilket jag tycker han borde, så tycker jag att regeringen borde fatta beslutet åt honom, att han helt enkelt inte ska åka. Mm. Henrik Järrel, du är förtjust i kungahuset, kan vi väl säga, utan att överdriva. Ja, alltså, jag är ju royalist i grund och botten, ja, och tycker att det är lämpligt att vi har... Men det behöver ju inte med automatik innebära att man tycker att han ska åka till ett land som förtrycker människor. Nej, det tycker väl jag inte heller att det med automatik betyder, eller behöver betyda. Nu ska vi hålla i minnet ett par saker. För första så föreskriver regeringsformen, alltså den av våra grundlagar som reglerar hur landet styrs,
i det avsnitt som handlar om statschefen, 5 kapitlet, 2 paragrafen, 2 punkten för övrigt, att statschefen ska samråda med statsministern innan han reser utrikes. Och det kan man utgå ifrån att det kommer att i allra högsta grad ske i en sån här fråga som är känslig. Att Reinfeldt sen, ska ju dit själv. Ja, precis. Det är alldeles rätt som du säger, Lennart. Lennart, att statsministern ska själv åka i maj eller april till Kina. Och han är den högsta politiska företrädaren för Sverige. Det får vi inte glömma. Och sen konstaterar jag att kungaparet har ju faktiskt varit i Kina. Med Ostindiefararen när den anlöpte ett antal kinesiska hamnar. Fast det kanske inte riktigt var samma händelse av den digniteten som ett OS har. Jag skulle vilja säga att kungen var, och kungaparet var nog ganska centralt uppmärksammade då, mer än vad de skulle, tror jag, kunna bli i en klunga av andra statschefer som kommer till Kina för att vara med om de olympiska spelens öppnande och följa dem. Så var det en händelse som var väl så fokuserad på kungaparet. Cecilia, du som är EU-minister, har de offentliga maktcentra i Sverige i någon mening snackat ihop som Kina? Nej, vi har väl, nej, Kina är ju, det är väl uppenbart för alla, Kina är en diktatur, en fruktansvärd diktatur. Det begås fasansfulla övergrepp mot de mänskliga rättigheterna i Kina. Samtidigt är det ingen lösning. Det verkar inte föranleda några större förändringar av något beteende eller några konsekvenser. Ja, men vi för ju ständig dialog med Kina på en mängd olika nivåer om de mänskliga rättigheterna. EU för det ständigt regelbundet. Det finns speciella institutionella former för detta. Sverige gör det. Vi hade kinesiska ministrar här för ett tag sedan. Varenda svenska minister som träffade, de tog upp de mänskliga rättigheterna. Vi har olika typer av demokratistöd i Kina. Vi försöker engagera oss på olika sätt. Så det är du bytte ju fot själv, Cecilia. Du var ju först ute rätt hårt och sa att det är klart vi inte ska åka dit till ett land som kränker mänskliga rättigheter. Jag tycker vi inte kan inte acceptera att de arrangerar OS. Nej, precis jag så tyckte sa du. Inte att Kina borde ha fått OS. Jag tycker inte att de borde ha fått arrangera OS. Det strider mot IOKs värden att ge det till ett land som Kina och att tro att de skulle förändras och Kina är naivt. Nu är det bara några månader kvar tills det kommer. Och då tycker jag det är bättre att alla som åker dit använder sin röst, sitt inflytande på olika nivåer, manifestera att man inte accepterar detta, påpeka att det sker fruktansvärda brott. Man kan läsa upp listor med dissidenter, att man kan använda de forum man har. Skulle du vilja påstå att Kina på ett avgörande sätt har förändrats sedan du intog din första ståndpunkt? Nej. Inte i avseende mänskliga rättigheter. Nej, tyvärr. Det går inte framåt. Nej, men jag har insett att det inte går att dra igång. Nu, de har ju fått OS. En sorts uppgivenhetspolitik. Nej, jag tyckte inte de skulle få OS. De fick OS. Det var tyvärr inte. Jag hade ingen möjlighet att påverka detta. Nu är det några månader kvar. Att dra igång någon gigantisk bojkottkampanj världen över är inte realistiskt. Då tycker jag att det är bättre att vi är där. Vi möter dem, vi berättar. Vi använder alla kanaler som alla är där har att kunna påverka. Och att försöka föra fram vår syn på detta. Kina är inte ett land man kan isolera eller tänka bort. Det är bara genom möten, genom ständig påverkan och genom att påminna dem att vi vet vad ni gör. Även om kungen inte har någon större funktion enligt TV, tycker han borde säga någonting om han åker dit? Kungen har ju inte någon politisk makt. Han kan ju ge intervjuer. Makt. Han kanske kan absolut, ändå... ja. Du tycker det var önskvärt om man uttryckte någon form av... Någon form av bekymran över detta, ja. Nu viftar Alex här. Det är intressant det du sa, Hillevi, om prins Charles och kung i jämförelsen, för att prins Charles är ju helt, han är ju inte intresserad av sport överhuvudtaget. Han spelar lite hästpolo och sen är han klar med kungen. Och det kanske Henrik kan berätta mer om. Han tycks ju vara besatt av sport och av OS i synnerhet. Han står ju alltid där med svenska landslagsjackan och viftar med en vimpel och framstår lite småtöntig. Men man tycker om det. Visst vore det fruktansvärt för honom om man inte skulle åka till OS. Det är väl det som han ser fram emot mest på hela... i hela livet. Fruktansvärt vet jag inte om jag vågar påstå att det skulle vara. Men alltså, jag tror att vi ska nog dialog är bättre än, och öppenhet än slutenhet. Och jag tror att det här är ett exklusivt tillfälle när allas blickar är riktade mot Kina under ett par veckor från början av augusti i år. Så bör man ju ta alla tillfällen i akt att försöka framföra sina kritiska synpunkter på landet. Och det ska i första hand statsministern göra som företrädare för Sveriges regering och vår högste politiska företrädare. Kungen har inte den konstitutionella rollen i vår konstitutionella monarki. Vi kan fråga, vi har Mai Ping här som fick lämna Kina 1990. Du är författare, du skrev saker som regimen inte gillade och nu lever du i exil i Sverige kan man väl säga. Är det viktigt för Kina, tror du, att en svensk kung är på plats och ger glans åt det hela?
Jag måste säga att det här frågan för mig nästan som Hamlets fråga, to be not to be, och how west i Peking. Eller, men jag håller med till exempel Cecilia, våra EU-ministers, att åsikt nu att i början ska regeringen inte få det, men nu är det bara några månader kvar, så det är bättre att på något sätt... Tycker du att utländska journalister, när de väl är på plats, ska elda på ordentligt? Jo, jag vill... Men, med det menar jag, ha en kritisk ton och inte bara bevaka spelen, bevaka tävlingarna, utan faktiskt användas av tillfället att... Jo, det är en myndighet i Kina försöker begränsa det här yttrandefriheten och sms- och mediefri. De har redan gjort och det. Då kan man ju utnyttja det, menar jag, när man är där. Ja, så att det kan vara svårt. Men samtidigt har jag stor respekt för de kräver alltså bojkott. Vad jag menar så egentligen att jag kan se gemensam sak när någon kräver bojkott och någon vill inte. Men samtidigt jag kan se alla har en sak. Alla har empati, att vi bryr sig om. Bara det var den gemensamma, även jag hör från det här idrottet. Han har också, man kan känna oss, han har det här empati. Jag vill fråga dig, Karin Mattsson, i Riksidrottsförbundet. Skulle det vara önskvärt med någon form av manifestation från svenska idrottare på plats? Eller skulle ni tycka att det vore bökigt och lite pinsamt? Jag tror, för det första så är vi väldigt noga med att just när det gäller de aktiva så måste de ändå få koncentrera sig på det de ska göra. Och sen kommer de att välja ganska olika vägar, tror jag. En del vill prata mer om det här och uttrycka mer sina åsikter och andra vill inte göra det. Och det tycker jag måste vara upp till dem. Däremot så tror jag att det är enormt viktigt när det gäller journalister till exempel att man verkligen inte bara visar det fantastiska som Birgitta var inne på tidigare, att det är klart att Kina kommer att göra ett arrangörsmässigt fantastiskt OS. De handplockar ju till och med tjejerna nu, kan vi ju läsa, som ska dela ut medaljer. Mäta till och med. Alltså det kommer man att göra och det kommer att vara säkert strålande på alla sätt och vis, men man måste ju komma bakom den fasaden och det tror jag är oerhört viktigt att journalister till exempel se till att hjälpa till att spegla den bilden. Karin, du är inne på det här med idrottsmännen, att de individuellt faktiskt får uttrycka sig, och det för oss osökt faktiskt in till Karro och Stefan i eftermiddags i Globen här i Stockholm. Då sa de så här om de här sakerna. Är det viktigt för dig om svenska kungen och drottningen kommer ner? Alltså för mig är det viktigt, som jag har sagt redan nu, jag är idrottare, jag åker dit för att jag tror på idrottens budskap. Jag tror att den kan hjälpa världen till många, många bra saker. Vissa tycker att vi ska bojkotta OS, men jag tror att det är ett viktigare steg att komma dit för att kunna påverka där, för att kunna visa att vi vill medverka till att öppna Kina och göra ett demokratiskt samhälle av Kina. Men jag tycker däremot inte att idrotten ska bära det politiska ansvaret, utan vi idrottare, vi ska göra det vi kan bra, och det är ju... åka till Kina och bidra med det idrottsliga, kamratskapen, möta nya människor, äventyr och förhoppningsvis riktigt spektakulära och roliga tävlingar för folket att beskåda. Men det skulle inte vara främmande för dig att säga att det vore bra om Kina skärpte sig på en rad områden? Det är på vem jag ska säga det till, men naturligtvis... Till mig till exempel? Ja, det kan jag säga till dig. Jag tycker att det finns mycket som är fel i Kina. Det är inget snack om det. Det här var ju två idrottsmän då som både ville och kunde uttrycka sig. Jonas, ska du dit förresten? Nej, jag ska inte åka dit, men det har inga sådana orsaker. Men när man hör dig, Cecilia, och Carolina Klyft här, så är det, liksom, det är mer än lovligt naivt att tro att journalister och idrottsmän ska kunna komma till Peking och förändra deras syn på demokrati och diktatur. Finns det inga sådana möjligheter? Och vad tror ni att vi journalister kommer få se? Tror ni att vi kommer kunna åka ut till de här 300 000 människorna som har blivit tvångsförflyttade? Tror ni att vi kommer få besöka de anhöriga till de miljontals människor som har blivit avrättade? Nej, vi kommer få se människor som viftar med flaggor och är glada och lyckliga. Och eventuellt kommer de också ha fått bort smoggen till OS, det vet man inte. Så att jag förstår liksom inte hur du som politiker, eller jag förstår, för ni politiker har ju ett intresse av att Sverige har bra relation med Kina. Precis som näringslivet har ett intresse av en bra relation med Kina. Men Carolina Klyft säger också här, jag förstår inte varför idrotten ska behöva gå i främsta rummet. Och det håller jag med om, men det är det starkaste vapnet som finns. Därför att det är så oerhört stort, det engagerar alla människor.
Och apropå bojkott, vi såg apartheidregimen, hur den följer Sydafrika, och det tror jag beror väldigt mycket på de idrottsbojkotter som gjordes utav landet. Det är inte hela förklaringen, men jag tror att det spelade väldigt stor roll. Mm. Ja, men jag är inte så naiv så att jag tror att miljoner besökare och journalister kommer att förändra Kina över några OS-dagar. Naturligtvis inte. Och därför tycker jag inte heller att Kina borde för det första har fått OS. Jag var emot det. Jag tycker inte att man skulle belöna Kina med den enorma, spektakulära propagandamöjlighet som det är. Ja, men nu har de det. Och då kommer det inte hjälpa att några personer låter bli att åka dit. Jag har all respekt för den manifestationen. Men det är ändå vårt, jag ska inte åka dit, men de som åker dit, att journalister talar om det. Nej, vi får inte rapportera om detta. Här har de tvångsförflyttat människor. Det får vi inte heller rapportera. Vi får inte intervjua de här människorna. Vi får inte tillgång till detta. Det lovade Kina när man fick OS att man skulle underlätta och att man skulle tillgängliggöra för journalisterna. Att alla som åker dit tar sin chans att vid någon intervju att läsa upp namnet på 10 kinesiska dissidenter som sitter i något fängelse. Det kan man göra. Att ständigt ha en dialog med Kina om mänskliga rättigheter vid OS och i andra sammanhang. Men vem ska göra det? Ska kungen göra det eller ska vi journalister göra det? Kungen har en politisk roll. Journalister, nej, politiker, turister, besökare, alla som får jag föra över det här lite på idrottsmännens ansvar. Vi har Stefan här, vi har Karin. Karin först, vad tycker du man kan begära av Stefan och hans kamrater som ska åka dit och tävla? Ja, det man kan begära av dem och kanske framförallt av oss runt omkring är ju att se till att man har tillgång till bra information. För det tror jag är oerhört viktigt att man, vad menar du med det? Man vet vad det är för land man åker till. Att man ser till att använda sig av Amnesty till exempel och andra för att sätta sig in i det. Men det kan ju knappast ha undgått någon att det är lite mysko där borta för att ta ett enkelt det tror jag ord. Inte heller. Det beror väl på om man bryr sig eller inte? Om man eller? Vill gå på lite djupare än att det allmänt inte är mysko så tror jag ändå att lite mer konkret vad det egentligen handlar om och de sammanhangen. Och det tror jag är oerhört viktigt, precis som för oss som är hemma. För det måste man ju säga att ett utbyte med Kina är inte på något sätt en nyhet, vare sig när det gäller idrott, politik eller näringsliv. Men diskussionen har ju aldrig tagit de här proportionerna tidigare. Mm. Så att jag tror att detta är ett sätt för svenska folket och inte bara svenska folket utan i mer eller mindre de flesta andra OS-deltagande länder att få en helt annan kunskap om situationen i Kina. Och det tror jag kineserna vinner mycket på. Birgitta, du har ju talat om vikten att idrottsmän engagerar sig. Du har velat se fler idrottsmän på den här listan med 75 kända personer som vände sig till regimen. Du har till och med sagt att svenska idrottsmän är fega. Mm. Står du fast för det? Eller? Ja, det står jag fast för det. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att det är klart att politikerna har ju huvudansvaret. Men som liberal också tycker jag att alla individer har ett ansvar. Och det är ganska enkelt. Det handlar om att säga att man inte kan vara neutral mellan demokrati och diktatur. Mm. Och det är inte så att vi avkräver idrottsmän att de ska ta ställning i svåra frågor som Irakkriget eller dödshjälp eller kloning. Utan det handlar om en ganska enkel fråga. Och där tror jag att vi skulle vinna väldigt mycket om fler idrottsmän. Fast den är ju inte så enkel. Ta Stefan Nystrand som vi har som gäst här i studion. Som är stjärnsimmare som tränar 11, 12, 15 pass i veckan. Som den här guldmedaljen på 50 meter fritt som hägrar. Eller hur Stefan? Alltså, ska han avstå från det för att kunna sätta sig in i ett politiskt skeende? Och sen inte vara med eller splittras i sin träning. Är inte det mycket begärt? Det är väl bara att sätta på tv-program eller titta på den här showen ikväll. Men jag tror de flesta svenskar är rätt medvetna om att Kina är en diktatur där människor förtrycks dagligen. Mm. Och det är inte så att vi kräver att idrottsmän ska gå ut och ha långa pamfletter eller bojkott. Jag tycker de ska åka dit. Men det kan vara bra om man kan hitta olika sätt att trycka på. Och den kinesiska regimen är ju inte helt okänslig när det gäller kritik. Mm. Vi kan ta ett exempel. Kina säljer väldigt mycket vapen till Sudan som har ett folkmord i Darfur. Mm. Kina förtrycker stöd i militärdiktaturen i Burma. Anledningen till att vi fick en trupp, FN-trupp till Darfur nu som ska komma, det är ju för att vi har tryckt på kineserna. Så där är ett exempel på att de har lyssnat på kritiken. Anledningen till att kineserna ville att amerikanen Steven Spielberg skulle regissera OS tillsammans med taiwanesen Ang Lee. Det är ju Taiwan och Kina, Taiwan och USA är ju Kinas huvudfiende. Mm. Det var ju för att manifestera det. När de hoppar av, det är en tydlig markering som slår tillbaka stenhårt. Mm. Vi ska höra med studion. Har vi med oss Bosse Lindvall nu, vår korrespondent där borta? Jag är här, Lennart. Du är Bosse. Vad bra. Du vet vad vi debatterar. Tar regimen där borta intryck av den växande kritik som kommer nu, inte minst internationellt, från väldigt namnkunniga personer? Ja, jag tror att
Spielbergs kritik tror jag har slagit igenom lite grann. Det har inte varit någon stor mediegrej här. Det har varit i en del rapporter om det i en del kinesiska medier. Här nere så var vi i Kina så var vi inne och kollade lite grann på internetsajter för att se vad folk tyckte. Ni vet, man kan klicka i vad man anser, och då var det ungefär 80% som tyckte Spielberg var ute och cyklade och bara var ute efter dolda politiska mål, medan 19% tyvärr var, tyckte att han kanske hade, det kanske låg lite grann i vad han sa. Men vad som är intressant där, det var att nu skickar de ett sändebud till Sudan, och så det är klart att på ett plan så tar de intryck. Frågan är om det liksom, hur mycket det leder till det i längden. Mm. Kan du säga någonting om den retorik, den strategi som regimen kommer att välja? Har du sett tecken på att det är så här de kommer att möta kritiken? Jag tycker att de var, när det gäller Spielberg så tycker jag att de var lite konstigt. Dels så väntade de väntade nästan 2 dygn med att komma med ett svar, och det tror jag beror på att jag tror inte de förstår riktigt att de tror att det är politikers åsikter som gäller. De förstår inte att i väst är det kändisar lika mycket som politiker som bildar opinion. Så det tog dem 2 dygn innan de kom på ett bra svar. Och då blev det att de tyckte att det var tråkigt att han inte skulle komma, men att det kommer att bli ett jättefint OS ändå. Mm. Okej, Bosse. Tack ska du ha så länge. Förlåt, det här är ganska intressant tycker jag. Om jag får byta in lite igen. För det är samma sak här i Sverige. Det här är egentligen den första gången som det här tas upp, debatteras i Sverige. Och när man läser i media om det så är det mer att man beskriver en fascination nästan för Kina. Det är nästan att det liksom upphåsas den här aparta och det exotiska med det. Men det är inte alls, då det handlar om OS då, så mycket debatt om vad ska vi göra åt det här. Och det kanske du, jag vet inte om Jonas kan svara på det. Min barndomsidol för övrigt, kul att se det tycker jag. Varför är det ingen som skriver om det här överhuvudtaget? Du var ju en av få som har gjort det när det handlar om OS då. Nej, jag vet inte. Jag tror alltså det har ju skrivits om det till och från, och det är likadant som den här diskussionen ikväll. Jag tror att såna här diskussioner kommer pågå fram till OS sätter igång, och det blir liksom lite slags alibi-diskussioner. När OS väl kommer igång, då kan vi i väst säga att vi belyste i alla fall saken. Sen går spelen och sen faller allt tillbaka som det var tidigare i Kina, med några marginella förändringar möjligtvis. Det är beklagligt att vi inte gör det mer. Lite kortare repliker nu, vi börjar närma oss slutet. Är det inte så här enkelt att Kina har kommersiellt sett växt sig så stora? De är så betydelsefulla för världsekonomin. Deras tillväxt betyder så mycket. Så vi har inte råd att gå in och pilla i detta land. För då går det mesta åt helsike. Alltså, vi har ju väldigt stolta traditioner i Sverige. Att vi som ett litet land ändå ger röst åt vår åsikt i världen. Och att det är inte bara pengar som ska styra. Och det är det jag tycker är huvudproblemet i den här frågan. Att alltså, man kan diskutera bojkott eller inte bojkott, men frågan är vad gör vi? Alltså, Kina har ju till och med förvärrat terrorn, och det blir inga konsekvenser. Mm. Det tycker jag att politiskt så borde det bli ett svar på det här. Och det första steget är ju självklart att kungen inte ska åka dit. Det är så självklart, för att han är ju ändå ansiktet utåt, svenska folkets högsta företrädare. Sen tycker jag faktiskt regeringen borde fundera på sitt deltagande och även på protester. Mm. Ja, därför jag menar det finns ju flera alternativ. Så man kräver alltså att kungen stannar hem. Ja, men jag kan säga kanske, kungen, du får åka dit, men på någon villkor, att ni kan kräva kinesiska regering släppa ut någon fängsla författare. Om ni släpper inte, då kommer jag inte. I det här sättet, det var också en bra markering. Så det betyder inte att man har bara en alternativ, för man kan också ha flera. Ja. Karin, vad tror du kommer hända efter OS? Jag tror att det här är, jag tror inte man kan isolera OS som en enskild händelse, även om det är ett mega-event, utan jag tror man måste se det här som en del i ett långsiktigt arbete. Och jag tror att på din fråga tidigare här, när Kina är ju en stormakt, varken ekonomiskt eller på annat sätt, har vi råd att inte försöka påverka. Sen kommer vi att landa på olika slutsatser av hur man påverkar på bästa sätt, och skulle vi säga också olika roller. Politiken har sitt lite mer direkta tycker jag, näringslivet har sitt genom de fabriker eller arbetsplatser man öppnar, hur man påverkar där, och idrotten har sitt genom ett utbyte som inte alls slutar med OS i Kina utan pågår mycket, mycket längre. Stefan Kort, jag börjar med dig och slutar gärna med dig. Tror du att du kommer ha en annan syn kanske när du har varit där, även om du har fokuserat på tävlandet, men du har trots allt lite annan tid? Ja, alltså, det tror jag inte så mycket. Man
Man ser inte så mycket av Kina faktiskt under ett OS, eller på alla OS. Den är OS-byn, simbassängen, buss. Så man är ju ganska sluten värld, det är man ju faktiskt. Så, men tycker å ena sidan, om inte Kina hade fått OS så hade vi inte suttit här liksom. Så vi är i alla fall här och diskuterar frågorna. Exakt, och trots allt Stefan, lycka till så mycket. Tack. Vi hoppas på ett guld. Tack ska ni ha allihop. Jag ska säga att det är väldigt jämnt på nätet när det gäller den här frågan. Bör kungen bojkotta OS eller inte? Vi avslöjar efter reklamen hur det går. Och då avslöjar vi också vilka kvällstidningslöp som Alex har funnit är de absolut mest säljande. Det är en kul historia, så sitt kvar. Nya Vi i Villa med läsarnas bästa gör det självjobb. Förvara smart, isolera mer, spar energi, inred garaget och mycket mer. Stor tävling med priser för 100 000 kronor ute 20 februari. På vivilla.se finns det fler gör det självtips, bland annat hur man tapetserar. Välkommen in på vivilla.se. Ellos.se. Välkommen in! Just nu kan du köpa Thule takbox för 2895 kronor hos Mekonomens butiker. Nu söndagsöppet! Tänk dig en plats av total avkoppling där all stress och smärta försvinner. Tänk dig att du kan vara där varje kväll. Tempur är mer än bara en säng. Nu får du en Philips Wake Up Light när du köper en säng från Tempur. Tempur. Welcome to bed. Vad är det här nu då? Vi duger inte längre. Jo då, men... Jag tycker om att variera maten. Och korn har många bra alternativ. Det är ju supergott! Ja, du är en idiot. Korn, färs och bitar. Fettsnål mat som är protein- och fiberrik. Just. När du snabbt vill göra någon riktigt glad. Gifttoday.se. Presenter, chokladogram och blomsterbud med leverans samma dag. And the band played waltzing. Johnny Logan, The Irish Connection. Johnny Logan har spelat in ett album med de mest kända och omtyckta irländska folksångerna. Musik man blir glad av. Johnny Logan, The Irish Connection finns ute nu. Mekko Partner, din nya bilverkstad, snart nära dig. Nu kan jag titta. Vad är det? Jag har köpt. Det är ditt. Du syns inte du ska spara mig? Vad han sagt? Anna och jag tittar på Funkisvilla tillsammans. Det gör vi inte. Anna Pil får nya problem, både privat och i tjänsten. Hör du vad då är? Du är fucked med. Varför lever du? Varför sitter du här? Anna Pil. Måndag klockan 8 i TV4. En förbjuden romans. Why haven't you returned any of my calls? Får Dr. House på fall. Plant it. In a couple of years. You really don't have to wait a couple of years to return my calls. Just 6 months. Till I turn 18. House. Tisdag klockan 9 i TV4. På lördag kommer min kärlek att brinna för Shirley Clamp när Bingolottos nostalgiska slagresa fortsätter. Vad vill du för låda? Kommer jag att rufsa om Brolles frisyr? Vem får bingo, vem får färgfemman och vilka vinner de exklusiva slagresorna? Svaren får du i Bingolotto på lördag 5/6 i TV4+. Nu
Ni tittar på Kvällsöppet som ikväll har haft ett huvudämne om den växande kritiken mot OS i Kina. Jag kan meddela att det är en omröstning vi haft på nätet huruvida kungen bör åka till Kina eller inte. Den har slutat med att 52% tycker att han ska stanna hemma. 48% tycker att han ska åka. Nu så ska ni få träffa en kapitalist som för 7, 8, 9 år sedan så där skrev till landets kapitalister och tyckte att de borde tacka löntagarna för allt de har avstått genom åren. Idag så var han ute igen, Robert Weil, och tyckte att kapitalisterna faktiskt ska förena sig och göra lite samhällsnytta och inte bara tjäna pengar. Så att jag tog en eftermiddagspromenad bort till Slussen här i Stockholm, knallade in på Proventos huvudkontor för att snacka lite med den här egensinnige kapitalisten. För det är han, Weil. Ni ser honom där på det ytterst eleganta kontoret. Vad tycker han om OS i Kina förresten? Ja, för mig är alltså OS alldeles för jobbigt och alldeles för skrämmande. Det påminner alldeles för mycket om den propaganda nazisterna hade på 36. Och det köper världen ännu en gång, menar du? Jag tror att man har glömt sin historia som vanligt. Gäller det här i extra hög grad företagen, det vill säga kapitalet? Den här gången betalas det av näringslivet till stor del. Men det är ingen diskussion att det är en samhällsapparat som har råd att göra det här. Det kan vara allvarlig här gången en 36, för då var det en del 100% en politisk propagandaapparat, likheten eller accepterandet av den politiska bilden i Kina är på det här sättet totalt accepterat av näringslivet. Det höjs ju allt fler kritiska röster nu från kungligheter, från stora personligheter som Steven Spielberg. Tycker du att det svenska kungaparet ska åka till Peking? Nej, jag har inga synpunkter på. Men en gång till, med helikopterperspektiv så tycker jag att det ser för likt ut 36, och det tycker jag att man ska vara riktigt medveten och rädd för. Varför tror du att så få kapitalister engagerar sig riktigt i samhällsbygget? Mm. Jag är lite rädd att vi har en historia där socialdemokratin och kapitalisterna på något sätt bestämde att vi ska se till att vi bygger företag och tjäna pengar, och samhället tar hand om samhällsbygget. Det finns en föreställning om någon sorts uppdelning mellan politik och pengar. Alltså. Jag tror mycket av den gamla underbara sällskapsandan var det. Du säger att pengar ger makt, men betyder det också en förpliktelse att ta ansvar, som du säger? Det betyder en självklar en förpliktelse, men det är också för din egen skull. Så fort vi skulle förstöra den viktiga demokratin så förstör vi hela basen för samhället och näringslivet. Så det är bara en självklarhet att vi vill ha ett starkt pluralistiskt samhälle. Den här insikten om att man faktiskt ingår i ett sammanhang i någon mening, saknas den, tror du, hos många som tjänar mycket pengar? Jag vet inte varför rädslan finns att man ska inte blanda sig i samhällsbygget. Det är okej med vetenskaplig forskning, men det är inte okej att hålla på att blanda sig i kulturen som är mycket mer komplex och som kan frågasättas på ett helt annat sätt. Är det inte ett inbyggt problem hos kapitalismen att den är väldigt bra på att skapa välstånd men väldigt dålig på att fördela det här välståndet rimligt? Ja, men å andra sidan, det värsta som kan hända näringslivet är att vi får ett klassamhälle. Får vi ett klassamhälle med de få rika och du förstör den starka medelklassen, så förstör du hela basen för en bra konsument som du självklart vill ha. Vad får du för reaktioner från dina kompisar, andra miljardärer här i Sverige? Tycker de att du är en irriterande typ som springer runt och snackar, eller? Jaha, nej, jag får inga reaktioner alls.
Inte ens när du för 8-9 år sedan skrev att kapitalisterna borde tacka löntagarna som har avstått så mycket. Nej, fick inget. Nej, det blev ingen diskussion då heller. Tystnad är ett bra verktyg för att inte ha ett samtal, trots att samtalet är bland det viktigaste som finns. Så Robert, vad blir då din uppmaning till Sveriges rikaste personer? Jag vet inte, jag ska inte göra upp. Nu har du chansen här och faktiskt ge dem lite goda tips från en som jag förmodar lever som man lär. Nej, men det handlar om att samhällsbygget är komplext med så stora förändringar som vi ser framför oss de närmaste 10-20 åren. Så att, jag tror att en samhällsanalys och en idé om hur man ska medverka i samhällsbygget tror jag är mer nödvändigt än någonsin. Mm. Du engagerade dig mot gatuvåldet här förleden. Ja, det var utan tvekan ett exempel. Och just igen, gatuvåldet kopplar jag ihop med att det är för lite samtal. Mm. Robert Weil för några timmar sedan på sitt fina kontor i Slussen här i Stockholm. Tystnaden användes effektivt där för att bemöta honom. Det är kul det här, nasalröst. Det betyder att man är rik någonstans, tyckte jag. Det påminner om din röst lite grann. Tack, ja, det har jag också. Men du, nu ska vi inte snacka röster utan Nej. Väl det tryckta ordet. Och det tryckta ordet som säljer utta helsika. Ja, vi ska ta om löp och löpsedlar. Det är intressant, de går vi förbi varje dag. Alla människor ser ett löp om dagen, minst säkert. Och ibland köper vi tidningen och ibland så garvar vi bara. Ja, för det är bisarrt. Det är väldigt cyniskt där med löp. Och jag har faktiskt träffat Jan Elin som är Aftonbladets chefredaktör och talat om dödslöpsleken. Rulla bandet. Varje gång som jag och Ekdal är ute och festar, och det är ganska ofta numera, så brukar vi leka dödslöpsleken. Det går ut på att vi hittar på två nyheter som inte har hänt. Och så gissar vi vilken av de här två nyheterna skulle bli löp i tidningen dagen efter. Vi vet ju inte vad som är sanningen. Och det är därför som jag nu är här på Aftonbladet för att träffa Facit, chefredaktören Jan Helin. Tjena. Tjena, hej. Välkommen in. Det bästa löpet som jag minns historiskt är den 12 september 2001. När Aftonbladet formulerade med två ord de två frågorna som hela världen undrade. Vem, varför? Alltså efter 11 september attacken i New York. Vilka funkar bäst då? Är det våren är här, eller är det nu testar vi platt tv, eller att någonting kan vara en dold sjukdom? Av de där tre skulle jag säga platt tv tyvärr. Hur många sådana där löp har ni ungefär per månad? Som vi kallar för service, ja. Servicelöp skulle jag säga att vi har 10 i månaden ungefär. Har du varit med om något spektakulärt löp från Expressen som du varit avundsjuk på? Det som jag var mest avundsjuk på nyligast det var när de hade att UD har reserverat en post i sin budget för att Victoria eventuellt gifter sig 2008. Mm. Är det drömlöpet överlag att de gifter sig? Nej, det skulle jag inte säga. Det är väl den mest väntade nyheten alltså överlag nu. Den drömlöpet vad gäller det skulle vara Victoria exklusivt i Aftonbladet. Därför gifter jag mig aldrig. Det är en rätt störd men rolig lek. Ja, okay. 1000 indier döda i gruvolycka eller 70 tyskar döda i bussolycka? Oj, det skulle bli 70 tyskar döda i bussolycka. Mohammed Ali död av hög ålder eller Alex Schulman förgiftad? Alex, det är du. Det är jag. Just det, och Mohammed Ali, ja. En av världens genom tidernas största idrottsmän. Och, ja. Du slår Ali. Det gör det. Ja, jag tror det. Den engelska flickan Madeleine är återuppfunnen i livet eller Lennart Ekdal bortrövad? Enkelt, Madeleine. Alltså om hon skulle hittas i livet nu så skulle det vara en fullständigt makalöst fantastisk historia. Ekdal får ursäkta, men så kommer det vara. Mm. Carola kommer ut som lesbisk, Zlatan kommer ut som bög. Ja, då säger jag Carola. Varför? Eller så säger jag Zlatan. Fredrik Reinfeldt rattfull eller Göran Persson adopterar två 17-åriga små indiska pojkar? Vilken tycker du själv är bäst oväntad? Göran Persson tycker jag. Ja, det är det vi skulle gå på. Jan Helin död eller tjäna tusenlappar, vi har hela listan. Det är mycket enkelt.
tjäna 1000 lappar på någonting. Jag gissar att det är servicejournalistik. Jan Helin, halshuggen. Eller tjäna 1000 lappar, vi har listan. halshuggen på torg i Gamla stan. Då börjar jag nog kunna konkurrera. Då börjar jag kunna konkurrera. Absolut. Ja, det är en cynisk hantering onekligen som ju passar dig som handsken. Verkligen, men trevlig kille Janne verkar vara. Mycket. En liten detalj Alex, vi lever i en digital ålder. Det finns inga band som man rullar. Jaha, så jag vi tänkte säger... på det här rullabandet som du har fått för. Så vi säger rulla siffrorna, ja. Eller vad säger vi då? Ja, vi lägger av med det. Okay? Lägger av med det bara, vi säger bara... Vi säger rakt ingenting, ja. Okay. Bra. Hörrni, vårt huvudämne ikväll har varit OS i Kina. Vi har haft en omröstning på webben där ungefär 1500 har svarat att 52% tycker att kungen inte ska åka dit. Jag tycker att ni ska komma hit om en vecka och kika, för då är det ett nytt kvällsöppet. Bye bye. Det finns stunder man inte vill vara utan. Som när man hittar sitt drömboende. Tänk dig ett enplanshus med ljus interiör, hög grundstandard, frikostiga valmöjligheter och extremt låga driftskostnader. Byggt med hänsyn till miljön. Alldeles vid havet. Precis så är Berga Strandpark. Ett enkelt och exklusivt boende. Med ett tryggt leende på läpparna. Bygg och bostad med tryggt leende på läpparna. Kan man lita på reklam? Vädret ska bli bättre efter valet 2010, säger de. Vad tycker du? Gå in på panelen.se. Kan du köpa Thule takbox för 2895 kronor hos Mekonomens butiker nu söndagsöppet. Shoppa när du vill på ellos.se. Välkommen in. När du snabbt vill göra någon riktigt glad. Gifttoday.se. Presenter, choklad och gram och blomsterbud med leverans samma dag.